kommer sig att alternativmedicinen har kunnat kliva in så pass mycket i värmen på KI och sådana här ställen de senaste tiden? Varför kommer de initiativ? Det finns ett centrum för integrativ medicin. Är det någon har kommit en massa pengar sagt, snälla ta de här pengarna? Nej, jag tror att det är båda delarna. Det kommer en massa pengar och det finns ett jättestort intresse. Och det finns också ett legitimt intresse, för jag tror att en del av de här metoderna faktiskt kan vara vettiga att använda i den vanliga vården. Liksom. Jag tror att beröring, massage i olika sammanhang kan vara jättebra. Mot smärta, exempelvis. Men det är så att de hoppas att det ska dölja sig fantastiska läkemedel i den här floran av lustiga piller. Det kan inte vara så att de verkligen djupast tror det. Jag är så här liksom, positiv människa. Så jag hoppas ju att det här institutet kommer att leda till en massa bra forskning. För det behövs ju forskning på hur de här medicinerna och metoderna fungerar och om de fungerar. Och än så länge så är det ju liksom, det är liksom ingen riktigt som vill bekosta den här forskningen, utan då är det ju nästan staten eller den här typen av liksom, institut som får göra det. I många fall så är forskningen redan genomförd, till exempel när det gäller homeopatika, där är ju case closed. Oh ja, men där är case closed. Men det finns ju många andra behandlingar som... Jag kan tänka på ett nytt varje timme. Men amerikanerna lägger ju ner, det är lika mycket som hela svenska medicin, totala medicinforskningen gör. Varje år har de gjort nu snart i 20 år på just att testa alternativmedicin. Och de har inte fått fram något positivt resultat i stort sett om de här åren. Så det är alltså att vi inte satsar på forskning, vi satsar fruktansvärt mycket pengar. Och det är den här forskningen i USA är ju bra genomförd, så den är ju vederhäftig på det sättet. Men den informationen har man inte med här i Sverige. Nej, så för så är den dåligt spridd. Ja, precis. Och då jag tror, det har jag också skrivit om i några tillfällen, att det behövs också just när det gäller för oss som är konsumenter. Alltså att det behövs pålitliga källor. Alltså det behövs som är oberoende och som är skrivna på ett sätt som vanliga människor begriper. Om vad man vet och vad man inte vet. Faktiskt, för det är svårt att hitta idag i denna djungel på nätet liksom, om olika behandlingar. Du sa någonting väldigt glädjande alldeles i början, nämligen att du har fungerat som gatekeeper på Expressen och att du blir konsulterad om material. Och det skulle vara kul att veta hur du har burit dig åt för att få den rollen, för vad jag har förstått så måste det vara någonting alldeles unikt i Sverige. För på andra tidningar som både Uppsala Nya Tidning och Dagens Nyheter så händer det att det kommer riktigt vidriga artiklar utan någon faktabas. Och när jag har pratat med medicinjournalisterna där så har de aldrig någonsin blivit konsulterade när det gäller alternativmedicinskt stoff. Hur har ni lyckats på Expressen? Heder. Jag är en arg jävel. Nej, alltså jag ska inte säga att jag lyckas hela tiden heller. Liksom jag blir arg och jag säger till. Och jag säger till chefredaktörer och andra redaktörer och om jag tycker att det är helt av banan. Liksom. Sen är det ju så att jag har ju en 40 timmars arbetsvecka. Den är egentligen längre än så. Så att jag kan inte hålla total koll på allting. Men jag försöker hålla lite koll. Och mina chefer är så pass schyssta och bra faktiskt och har ett sånt förtroende för mig så att de gärna skickar liksom studier och sånt till mig liksom att Anna, är det här någonting? Det här låter ju rätt häftigt, men stämmer det? Så att ganska mycket av mitt arbete är faktiskt sånt som inte är texter i tidningen utan genomläsning av studier och kollning av att nej, det här tycker jag inte, eller ja, det här kan vi köra på. Kort följdfråga, hur stor andel av detta stoff stoppas? Och gud. Är det hälften eller är det mer? Mer, ska jag säga. Alltså jag hade tänkt om vi hade tid, och nu har vi det. Vi har mycket frågor också, men jag tänkte... Jag vet inte, jag antar ganska många av er är forskare här, för läkare i grunden. Inte så många. Inte så många? Inte läkare så många, men forskare är nog en hel del. Jag bara tänkte...
kort kan berätta liksom hur journalister jobbar. För det är bara att avrunda här. Vad jag tycker att man ska göra. Jag har skrivit en del också om liksom vad jag tycker saknas. Liksom. Naturligtvis så tycker jag att man måste reglera läkarbeteckningen på något sätt. Det går och sjuksköterska och liknande. Så det går inte att man ska hålla på och kalla sig liksom hälsoläkare eller naturläkare eller muppläkare. Det håller inte liksom. Det måste också till lite tuffare regler för vad man får säga om kosttillskott och naturmedel, tycker jag. Där har du ju en grej till exempel att du skriver om att legitimerad läkare, legitimerad psykolog, legitimerad sjukgymnast, det är någonting att lyfta fram. Det är så det ska stå. Absolut, men det är ju så att ändå vanliga människor liksom tänker ju, står det läkare, ja men då är det läkare. Som vanlig människa så tänker man inte på att det är stor skillnad på en legitimerad läkare och någon som är naturläkare. Det är lätt att bli lurad liksom. Jag tror att alternativmedicinen kommer att få ett ännu större, kommer att vara ett bestående inslag i vården. Och jag tror att det kommer att bli ännu större, både inom den vanliga sjukvården och inom egenvården. Jag tror på något sätt att det känns som det behövs någon form av tillsynsmyndighet kanske eller och även informationsmyndighet som kan ge den här goda, oberoende, vettiga, begripliga informationen om olika medel och olika metoder. För idag så är det uppdelat på olika myndigheter. Det är Socialstyrelsen, Konsumentverket, Livsmedelsverket, Läkemedelsverket. Polisen och liksom ingen av dem orkar hålla efter liksom de här som hjärt och dem liksom. Jag menar polisen, ja, det är inte hjärt, är inte prioriterad liksom hos polisen. Även om jag nog tycker att han kan göra nog så mycket stor skada. Ja, nej, sen så tror jag att vi måste fortsätta diskutera det här. Vi måste fortsätta diskutera vikten och betydelsen av alternativmedicin och hur den ska användas och vilka krav man ska kunna ställa på den. Kort fråga, vad är det som är populärast just nu? Är det coaching som är på väg upp så att säga som begrepp här? Eller? Gud. Ja, alltså det som är väldigt trendigt just nu, det är coaching och detox. Detox är supertrendigt. Det kommer stort, tror jag. Avgiftning av kroppen. Ibland så handlar det om gammaldags fasta. Typ, liksom drick örtteer och juice och sådär och så vidare. Och i andra fall så är det vissa liksom piller och grejer och tillskott och sånt där som man ska ta i sig. Pio och sen du. Ja. Har du granskat antroposoferna? Ja, vi har tittat lite grann på Vidarkliniken och deras mistelextrakt. Där finns det mer att göra, så har ni tips så ni är välkomna.